Siemens Servo 900E är en gammal, beprövad och robust ventilator. Och principerna för hur bälgarna fungerar lever vidare i moderna maskiner. En begränsning är att 900E inte har tryckkontrollerad ventilation som vi är vana att jobba med på IVA. Här följer en genomgång av hur man kopplar upp den i volymkontroll. Kontrollera att arbetstrycket är inställt på ungefär 60. Detta är alltså det högsta trycket maskinen kan uppnå och ska ligga cirka 15-20 cm vatten över det högsta tryck som vi kan tänka oss behöva. Nästa steg är att säkerställa en övre tryckgräns. Detta är det tryck som maskinen faktiskt aldrig kommer att överstiga men kan justeras efter behov. Kontrollera att modet är volymkontroll. Maskinen går även att köra med tryckunderstöd, men då måste patienten trigga själv, vilket i regel blir i en senare weaningfas. För att ställa in maskinen behöver vi räkna baklänges jämfört med vad vi är vana vid. Först ställer vi in en minutvolym. Sen antal andetag per minut som den volymen fördelas på, vilket avgör vad tidalvolymen blir. Lungans compliance avgör sen vilket tryck som krävs för att uppnå den volymen. Gick det snabbt? Vi tar det igen. Tänk att patienten behöver en minutvolym på 7,5 liter. Ställ in det på reglaget. Ställ sen in 20 andetag per minut. 7,5 liter fördelat på 20 andetag borde då ge en tidalvolym på ungefär 375 milliliter. Kontrollera inspirationstiden och inspirationspausen så att de är inställda på de gröna utgångslägena. Initialt ska de alltså stå på 25 respektive 10%. Detta avgör förhållandet mellan inspiration och expiration, det som vi kallar för IE-förhållandet. Nästa steg är att justera mixen, alltså vilket FiO2 vi vill ha. Koncentrationen mäts och maskinen kan larma om det blir för högt eller faller för lågt. I utgångsläget ska den digitala monitorn stå på O2, men digitalskärmen kan visa alla parametrarna som går att välja med vredet. Patienten kommer även att behöva ett pip. Det står 0 i utgångsläget, men höjde till den nivå som de kliniska förutsättningarna kräver, till exempel 10 cm vatten. Triggkänslighet är ett reglage som justerar om patienten får initiera egna andetag när de ligger i tryckunderstöd. I utgångsläget står det på minus 2. Alltså om patienten skapar detta undertrycket eller lägre så får den ett andetag. Sänker man det till lägre så måste patienten göra en tydligare markering för att få ett andetag. Till sist ställer du in larm för den lägsta och högsta minutvolym som är acceptabel. De analoga mätarna visar den faktiska minutvolymen och det faktiska trycket i realtid. På den här maskinen har man möjlighet att göra en förlängd inspiratorisk paus, till exempel för en rekrytering, eller förlängd expiratorisk paus för omvårdnad om man måste koppla bort tuben. Om du nu vill ställa in denna respiratorn för en väldigt sjuk vuxen man som väger 80 kilo, öka FiO2 till ett högre värde, till exempel 60%, ställ in ett rimligt pip, till exempel 10 cm vatten och ett högsta tryck som du inte vill överstiga, till exempel 40. Uppskatta en minutvolym som tillståndet kräver, 10 liter per minut är inte orimligt. Fördelat på 20 andetag per minut blir det en tidalvolym på 500 ml. Ställ in digitalskärmen på inspiratorisk tidalvolym för att bekräfta detta. Om respiratorn nu bryter på grund av att övre tryckgränsen har uppnåtts, till exempel för att patienten har mycket stela pneumonilungor, så måste vi göra tidalvolymen lägre genom att fördela minutvolymen på fler andetag. I detta exemplet så kan vi gå från 20 till 35. Vi ser nu att tidalvolymen sjunker från 400, men att topptrycken också sjunker till 35.
Det finns beskrivningar hur man på 900E kan simulera tryckkontroll genom att manipulera arbetstrycket, men vi avstår från att beskriva detta här eftersom det är förenat med ganska stora risker. Sammanfattningsvis är detta en robust ventilator som kräver lite annat tänk än moderna ventilatorer.